Jag såg honom med en kvinna den kvällen. Nej, det var jag inte. Jag är oskyldig, jag har inte dödat någon. Pojken ljuger. Ja, mördare! Döda honom! Be Gud om förlåtelse. Varför fruktar du mig? Då jag är en sån stor del av ditt liv. Jag drömmer. Men jag måste tillbaka. De tänker döda mig. Det verkar alltid vara svårt att inte vända ryggen till och fly. Synd bara att det inte finns några platser att fly till. Du ska göra ett val idag. Ett val som kommer att förändra de dagar som väntar oss alla. Mina herrar, det är förbannat. Det kommer att leda till att en man startar ett parti med vision att förbjuda dödsstraffet. Förslaget kommer att gå igenom. Färre mängder oskyldigt blod kommer att spillas. Och allt detta på grund av det val du ska göra idag. Det har fascinerat mig hur människor väljer att leva sina liv. Sen blir livet så mycket mer värt när jag kommer för att hämta det. Ingen kan få veta något om det här. Marias liv skulle förstöras. Du är beredd att ge ditt liv i utbyte mot hennes. Vad händer om jag säger sanningen? Att jag är oskyldig? Då kommer det lagliga mordet att fortsätta även i detta land. Livet kommer att förbli en sak som kan tas ifrån en av staten. Men döden är min gåva att ge. Inte ett straff som är förtjänat på grund av synd. Och Maria! Och mitt barn! Er dotter kommer att bli någon av stor förändring. Lovar du att jag blir en av de sista att avrättas?
Jag är skyldig. Jag har syndat. Döda mig! Döda mig!